Hej Noel. Slåss inte. Vad säger du då? Vad säger du då? Vad säger du då? Vad säger du då? Kan du snacka? Kan du snacka? Oj. Kan du säga hej hej? Ja, nästan. Kan du säga nej? Kan du säga nej? Kan du säga nej? Kan du säga kill? Kan du säga... Kan du säga kill? Oj. Ja. Vad säger du då? Säg hej då.